sorters blommor kan man se i en vanlig koloniträdgård. Jag säger några som jag kommer på, om jag glömmer någon förlåt mig. Rosor och hortensia, löjtnantshjärta fuchsia, lavendel, valmo, begonia. Och gula maskrosor växer överallt i en vanlig koloniträdgård. Hur många sorters småkryp kan man se i en vanlig koloniträdgård? Flyger och kryper, surrar och de sticks. I karaffen simmar getingar, myggor, humlor, fjärilar, myror bromsar sånt besvär. Glöm inte maskar som jorden är. Allt det och mycket mer, det är vad man ser i en vanlig koloniträdgård. Hur många sorters fåglar kan man se i en vanlig koloniträdgård? Jag kan ej namnen på alla som vi ser, men sen några har jag lärt mig. Talgoxar och bofinkar, sädesar och hackspettar, svanor, sparvar och koltrastar. Sjunger och drillar hela dagen lång i en vanlig koloniträdgård. Sommar och solsken, då kommer alla barn till en vanlig koloniträdgård. Utflykt i skogen, i kiosken finns det glass, sedan cyklar de till badet. Sara, Niklas och Sofie, Timmy och Erika med, Johan var äldst, lilla Hanna minst. Blommor och småkryp, fåglar och små barn i en vanlig koloniträdgård, i en vanlig.